Nu ska vi prata om en bok som ställer en väldigt spännande fråga. tycker jag, på sin spets. Framförallt så ska jag använda den när jag träffar politiker. Den heter Den solidariska genen. Men frågeställningen är, Föds vi människor genetiskt med en empatisk förmåga eller eh, en solidarisk förmåga, skulle jag säga. eller är vi egoistiska? Och vad är bäst för arten? kan man ju också fråga sig. Välkommen hit, Göran Greider. Tackar. Eh, innan vi börjar prata om den så har ju du också apor. Ja, självklart. Vi älskar ju att referera och jämföra oss med framförallt människoapor. Och och Frans de som är en forskare som har både skrivit böcker om mm. apor och mm. tittat på deras beteende. hur likt det är vårt. Mm. Och vi ska få se en filmsnutt. Eh, och Det här är människoapor. Eh, grejen med dem är ju att de har ju, har man ju kommit fram till Väldigt många av våra egenskaper. Ja, de är ganska lika oss. Det. Det du ska få se. Mm. Ni där hemma ska också få se de här de aporna. Vad det det handlar om är att det är att Två apor som har var sin bur. Och de ska utföra en prestation. det vill säga De får en sten av vårdaren som de ska lämna tillbaka. genom det här hålet. Belöningen blir en gurkskiva. Men den, då märker den ena plötsligt att... Den andra får en vindruva efter ett tag istället. i stället och då kommer den obutäcka egenskapen av en avundsjuka fram. Och här är de Göran. Vi ska ja, se ser, vad som händer. Ja, det ser ut du Ja, precis. Det kunde vara du och Nu är han redan upprörd här när han upptäcker grannen... Får en mycket finare sak nämligen ja, vindruva. Ja. Titta, han upptäcker det Ja, där. men det är roligt att se. Ja. Det... Och då lämnar han tillbaka stenen precis som han ska. Får en gurka ja. igen och blir jättearg <laughs> på den där ja. <laughs> och... Nej, blir det där är stämningar <laughs> i folkopinionen inför ett val. Det är så här. <laughs> Ge mig en vindruva, ja. snabbt. Mm. Och han kan inte unna grannen om att få vindruvor, det är ju helt klart. Oh. Och den här gurkbiten var ju bra ända tills han upptäckte att grannarna fick något Nej, men Det är väl annat. det att primater, alltså människor och även bonobos har en starkt rättvisepatos. Mm. Det, det är ett faktum. Alltså. Mm. Och, och en sida av det är ju mm. och det är en Och den finare beskrivningen är att de är rättvisepatoset. Ja, absolut. Men det är så, delar samma, mm. olika sidor på samma mynd kan man säga. Mm. Men det där är nog ganska typiskt. Alltså. Vi har empatiska förmågor, vi har förmåga att identifiera oss med den andra. Men när vi, gör, när vi gör det så ser vi också skillnader, mm. och då kan vi bli förbannade. Så att, här börjar politiken. Här börjar politiken och Vi ser väldigt pinsamt de här som sidorna som man inte gärna vill skylta med. Mm. Men du har, Man kan säga att du lite grann kanske svaret ligger i Titeln här ja. på just om vi är ja. genetiskt ja. solidariska eller egoistiska. Ja. Alltså jag tror ju, alltså Det som fascinerar mig det är ju detta att när människan, våra förfäder en gång kliver ut ur den här krympande regnskogen ut på savannen, då är vi en väldigt svag art. Vi har inga naturliga vapen, vi har inga klor, inga stora tänder. eller någonting. Vi kliver ut på en farlig miljö och är väldigt sårbara. och Det enda vi har det är så att säga, förmågan att hålla ihop. Mm. Det är är detta som är, det, tycker jag man får en det skriver Darwin om redan på 1800-talet. Alltså, det, det, det är vår svaghet som är vår eh, paradoxala styrka. Mm. Alltså. Svagheten är att det är svårt att hålla sams och lära sig och inordna sin grupp? Eller? Ja, vi, är svaga att vi är fysiskt svaga jämfört med de rovdjur vi svaga på en rad olika sätt. Och då har vi, eh, som motvikt då, så har vi den förmågan att samarbeta. Vi kan eh, samarbeta när vi jagar eller vi kan samarbeta eh, med barnuppfostrare det är Många biologer nu för tiden som skriver om detta att barnuppfostran var en gång ett, en kollektiv sak. Verkligen. Mm. Det är sätt att samarbeta. Och det, alltså, just den paradoxen att Ur vår svaghet så växer vår paradoxala förmåga, eller tvång, kan man säga, att samarbeta. Mm. Nu har ju du socialdemokratiska glasögon ja, när du skriver. Men var det någonting, när du ändå ställer frågan, för det gör du i din text... Mm. Mm. Var det så att du tänkte att det kanske ändå är så att det finns genetisk drivkraft i att vara egoistisk. Alltså det finns, vi får dela upp det i olika, det finns ju psykopati till exempel, det finns psykopater människor som har en viss, vi kan kalla det för störning och det är ju genetiskt grundat också i många fall va? så att det finns ju definitivt vi har också överlevnadsinstinkter. helt enkelt. När det verkligen kommer till När en kris så, så, så kan det bli strid på kniven. Alltså. Så Jag ser väl inte det som att det, å ena sidan, att det bara är så att vi är solidariska eller bara egoistiska. Utan det är verkligen så att... Tillfället avgör också. Vad ja, man alltså, Vilka slags samhälle vi skapar avgör vilka impulser som kan komma fram. Men det jag tycker är Frans Duval mm. stora poäng och många andra det är detta att vi har så att säga, ursprungliga sociala impulser. Mm till empati. Om vi sitter och pratar så här så gör vi om du sitter och lägger upp benet på knätet så mm. den du pratar med gör ofta samma sak mm, efteråt. Nej jag gjorde inte det. Nej jag gör inte det. Det är bara lite <laughs> överviktigt så här. Det är lite att hålla på med. Men, eh, man härmar varandra helt enkelt. Ja, det är någon slags vänlig att... gest att jag Absolut. är som du. Ja, du är, det och det man det man är men... ett resonansrum i bästa ah, fall. Där vi vill liksom ah. oss med varandra. Vi läser av kroppsspråket på ah. det. Och det är våra spegelneuroner som finns mm. som aktiveras. Så du är nästan nästan poetisk beskrivning av två personer som möts om no. juni idag och no. så eh, börjar de no. liksom, lära känna varann no. väldigt vänligt. No. Det finns ju inget så där fientligt i deras Nej, alltså, jag... avståndstagande. Nej, precis. Jag, jag tror att det där är ursprungssituationen. Det, det, det liksom, jag skriver någonstans att vi, vi startar alltid i paradiset. I viss sen kommer in störningar, tusen mm. störningar, gurkbitar mm. i stället för vindruvor. Mm. Och så vidare. Men, men det är så alltså, att vi har den här starka impulsen mm. att identifiera oss och känna empati med andra. Och sen har man genom historien sett... Eh, motsatsen också, ja. och med ja. förfärliga ja. resultat. Jag eh, jag tänker jag hade en författare här som har skrivit boten, eller boken Livbåten där ja. det bara finns plats för ett visst ja. antal människor. Han skor alla under är ja. alla eller ja. rädda någon stackare som ligger i vattnet. Ja. Ja. Och det blir verkligen ja. en samvetsstrid. Ja, svåra konflikter. man kan väl säga det här att Vår art är egentligen anpassad för ett liv tillsammans med kanske 50–60 andra personer. 4, familjer som rör sig över, genom terrängen. Idag har vi samhällen där det ingår miljoner människor. Mm. Och det är klart att det ställer helt, vi är egentligen inte riktigt gjorda för det samhälle vi har skapat. Mm. Också. Men å andra sidan, och det är många biologer som skriver om detta på ett fantastiskt sätt, så har vi vår hjärna har en sån oerhörd överkapacitet. Den kan ta till sig och förändra oss på djupgående sätt. Så att vi kan anpassa oss till en Vad blev du själv förvånad över när du började grota ner det här ämnet? Ja, framförallt var det nog det här med att, ja, dels över själva forskningsläget. Alltså för 20-30 år sedan då var det så att alla ställde sig upp och sa detta att vi är egoister. Mm. Den själviska genen pratade man väldigt mycket om. Och sen är det ju en de senaste 15-20 åren där sådana som Frans Val och många andra Helt att har kommit fram till att vi har en mycket mer samarbetande karaktär. Så att det var väl inte det som förvånade mig mest. Att det numera snarare går mot det här, vi kan kalla det för solidariska mm. gentänkandet, va? snarare än det själviska. Men då kan man ju säga i den här supervalrörelsen ja, ja, ja. så undrar man hur mycket jag försöker hela tiden föra in i de här ideologiska mm. diskussionerna. Mm. Frihet kontra solidaritet. Det mm. är ju mm. två väldigt värdeladdade ideologiska ord. Moderaterna har ofta använt frihet. Ja även Folkpartiet har gjort ja. det, och sen Socialdemokraternas Solidaritet. Ja. Ja. Och sen har det där lite svängt hit och ja, just det. Hur mycket av solidaritet har man i valrörelsen? Inte mycket? Nej, det är ju väldigt lite, det får man ju lov att säga. Alltså, jag tycker man kan... Det finns ju många evolutionsbiologer som beskriver det här med att i de här kringvandrande grupperna på kanske hundra personer, jägare och samlare som rörde sig, så var det kanske ett par stycken som försökte bryta sig ut och sätta sig på alla andra och ta för sig mer av det gemensamma bytet och så vidare. Och de beskriver hur det i årmiljoner har pågått en kamp från majoriteten för att, så att säga, inkorporera de här översittarna och eh, avväpnarna. Så att säga. Och den där kampen är egentligen evig. Jag menar ju att eh, om vi tar Bankdirektörer finanskapitalister och så vidare, de eh, hör till de här lilla gruppen som faktiskt försöker bryta sig loss ur det gemensamma. Och på något sätt så måste samhället ta kontroll över de där. Vi måste mm. inkorporera dem i något gemensamt. Ja, jag får projekt. en bild av, som jag såg igår på nyheterna, med de ukrainska soldaterna mm. som står mitt emot de sovjetiska ja, och ja. ingen vill göra den andra illa ser ja. ut som. Mm. Därför det är bröder, så ja, alltså, det. Alltså i det fallet är det ju en tragedi att eh, du står sovjetiska, men det var ju det är till och med ryska. Nej, förlåt, och, ryska ja, är <laughs> men Det, det blev alltså, en sån bild som jo, sovjetiska. Jo, det sitter fast gamla typer. bilder vi har där alltså. Nej, men solidaritet är ju det... Alltså det en sak som jag skriver om här är ju detta, att det vi kallar rasism mm. har faktiskt samma källor som solidaritet. Det är en svårhanterad sak. Alltså. Hur menar att, du? Då? Jo, därför att Vi har den här starka viljan till samhörighet, gemenskap. Mm. Och i bästa fall så yttrar det sig i form av solidaritet och idén om att alla ska ha det någorlunda lika. Mm. I sämsta fall så blir det en begränsad variant av det där och då yttras den sig i form av rasism. Alltså att bara den egna lilla gruppen. Va? Mm. Alltså det där tycker jag är en fantastisk paradox. så alltså att de bästa känslorna som vi har inom oss är släkt med de sämsta. Mm. Och det där... Hur, vä hur tar man fram, för jag menar... Ett solidariskt samhälle, det tror jag alla politiker skulle skriva ja. under på. Ändå. Ja, det tror jag. Jo, det Sen är jag. vägen dit på olika ja. sätt ideologiskt. Ja. Vad är bästa för att locka fram de här delarna som då är nedervda? Ja. Alltså, jag tror att det bästa för att locka fram det är helt enkelt att vi har. Ja, trygghet. När människor slipper hålla på med kampen för tillvaron. Alltså. Mm, ekonomiska förutsättningar. Ja, ekonomiska förutsättningar. När det där lugnar sig, om vi tar Ukraina här nu, om vi ändå ska vara aktuella här. Väldigt mycket av den här krisen handlar ju om att det är en ekonomisk kris. Mm. Och den får, den alstrar alla de här etniska motsättningarna, högre Om de hade en hyglig ekonomisk utveckling då det lugn, så skulle vi få ett lugn och ro på ett annat sätt. Alltså. Ja, och vi kan ju så... gå till vårt eget land, det har ju varit ett sånt här föregångsland ja. där för att alla ja. hade det, nästan alla hade det bra. Ja, ja, så det. Men så är det ju det här alltså, att på sätt och vis, på många sätt är det bättre om alla får gurka istället för några få får vindruvor. Mm. Alltså, det, det är, det är faktiskt, <laughs> faktiskt det allra bästa att alla Framför får vindruvor. Jag så var han väldigt nöjd med gurka från början. Ja, jo, när det precis. Var han. Nej, men precis. Alltså, det är som någon har sagt, det är en socialdemokrat till och med, fattigdomen kan fördragas väl, den delas av alla. Mm. Alltså, när vi har det ganska lika så blir samhället lite lugnare. och Då släpps det empatiska fram, tror jag. Det är inte så lång tid får man en komplicerad fråga, men jag ska ändå oh. ställa den till dig. Jag hörde en debatt som handlade om vad som var bäst för tillväxten. Okay. Var det att man utjämnar skillnaderna i mm. löner? Och, mm. Eller är det att det är en mm. drivkraft att det finns glapp och klyftan mm. växer? Nej, jag tror att det är, faktiskt är bäst att det jämnas ut. Mm. Jag, jag tycker det mesta tyder på det. Alltså, nu ska inte jag uttala mig som evolutionsbelopp, för det är ju mm. inte. Men, men jag tror ändå att den här idén om att vi förstår varandra bättre om vi har någorlunda lika levnadsomständigheter. Och när vi förstår varandra bättre Då kommunicerar vi bättre och vi kan bättre samarbeta Och Det är ur detta som framsteg kommer. Tror jag. Och Det kan man också se tror jag, i de här individuella mötena. Det är ja. då när man just gör sådana här ja. Ja, jo, som men är... så här grejer. Alltså, vi har en fantastisk kapacitet. Där. Det är inte bara mellan människor. utan När jag sitter och pratar med min hund varje dag så är det ju samma hjärnaktivitet. Som äger rum. Mm. Hur vad pratar ni om då menar du? Allt vi ska du ha mat och titta hon tittar på mig och så vidare. Alltså, det är samma typ av. alla primater, alla djur har ju en tendens till det där att vilja kommunicera. Ja, det tror jag. Det är väldigt starkt. Till och med katter vill ha påstå. Nej, jag tycker den är jättespännande och den väcker många frågor så som man mm bra jag ska ta med den till politikerna nästa vecka det är en bra idé faktiskt ja, och se vad de säger ja. jag har en, person, en politiker från Sverigedemokraterna och en Gudrun Sjöman bland oj, annat oj, oj, oj. Mm. Ja. Så vi får se hur mycket vinner Då ja, får ja. och hur mycket vinner de övergångar mm. och om var Tack så mycket för att du kom hit. Jag vet att min nästa gäst, Magnus Dahlström, har du recenserat. Ja, det var några år sedan faktiskt, men jag tycker han är en stor författare, mm. verkligen. Och nu har han skrivit en bok som heter Psykodrama som också är en otroligt spännande läsning. Jag ska gå till honom nu.